Hej, välkommen tillbaka till Toby här. Kom tillbaka till Pokémon Leaf Green, episode 23. Yeah. Så jag beklagar att filma en video jag för eller ja, och då, men det var inte lyd på, jag glömde att få lyd. Men det är en som vi har gjort. Det vi har gett det lite, som vi har tränat det lite som du ser. Och så ja, och så har jag det några moves. Han där har lärt Rock Tomb och Brick Break. Han har lärt något och han har hon har lärt Aerolace. Så och så har jag tagit tränare. Så beklager, men uansett, vi ska fortsätta. Nok jobbing. Det är väldigt, jag syns det är lite irriterande, men uansett. Sandspash. Jag syns det var ett dåligt namn, men uansett. Lite artig. Det tar så lång tid. Ja, över 2 gånger. Och så missar du. Dö. Det där är inte lov, vet du. Tack. Så jag ska bara lite. Focus energy. Det är bra det. Det är väldigt bra. Så nu. Oh, level 18. Jag tror det är level 22 den utvecklade. Väldigt. Ja, det var level 22. Det blir ju så hyggelig. Jag får varför massa experience. Massa. Jag tror jag kommer att gå tom för PP. Ooh, vilken crit! Det är nice. Det är nytt start. Det är bra då. Jag tror vi... Jag tar en potion, den sista potionen vår. Har vi någon super potions? Hallå? Ja, vi har 9 superbror, så det är bra. Så har man de också. Fick en melding, jag glömde att skrua. Sådana här skruna. Men det är inte säkert att köra det jag sett, så. Ja. Ska vi se här. Nu här. Vad är huleste? Okej. Jag är väldigt förvirrad. Ta den här för att få bättre experience. Så kommer vi level 17. Nej, 17 eller 19. Nice. What? Så, what? Jag gjorde för mig att ta alla. Jag tar alla experience jag kan få. Det är icke. Jag vill spela PP. Men what? Da, jag vill inte ha fler vettiga episoder. Väldigt. Här har vi inte varit. Ja. Det är Caterpie. Det är just Caterpie. Jag vill brick på dem. Bricka. Level 20, det där må... Skulle inte där egentligen bli den... En... Slut och bråk. Tyst skulle nå. Jag har sett. Den här skulle egentligen bli den en Budfri. Det skulle i hvert fall bli den metapod. Ja, det skulle bli Budfri också. Skulle den bli det. Wing attack. Kom igen. Eller, hade på lyden? Ja, jag hade på lyden. Åh, herregud. Jag begynte att bli skrämt, eller? Jag må ha en sån smash ute. Jag begynte att komma lite upp i level, så de kommer samma vägen som de andra. Hvorfor blir det weed, liksom? Jag tror jag bara brukar rock tom på dem. Och så blir jag poisoned, då. Och så missar jag på den sista. Sista pepen hade som missa. Eller när den missa, ja, då måste man egentligen det visst. Jag vill prova scratchen.
Men, så det måste. Nej, men jag tror vi gör det så får han lite XP. Stringshot då. Det går så trägt med den poison och det är bra att ta. Varför fick jag inte massa XP i helt fatt där? Det är en dålig deal. Vänner mat. Nu kör man switch. Snart är bägge deal över 30. Det är bra. Nej, så är det faktiskt ingen tänk för mig att filma en ny episode. För det är artigt där. Jag syns det är ganska artigt. Ta en airless. Så jag syns egentligen det är artigt. Jag vet inte många som lagar som 10 videor eller sån där på en dag och så har det upp. Stackar det upp. Men jag lagar en video och skulle vara stilla. Jag slog det ju av. Oh my god. Men jag lagar en video på dag och lagar nu för jag syns det är artigt. Jag vill inte, ja. Så hver dag lagar jag en video bara för jag syns det är så artigt. Och så jag glömde. Det är posten. Jag måste ju ge honom en antidot. Eller vad det heter. Herregud. Okej, nu. Super potion. Så tar jag en till det. Hallå, där är en till det. Så, bra. Hype fang. Ska vi inte det lite? Ska vi inte det lite? Ja, det ska lite, men. Ska jag nu? Jag tror jag har brick breaker. Jag bor ju punget med potions här. Massa av det också. Vad är det nu? Ska du komma ut? Sanchu. Det är nog ganska ganska bra level nu, syns jag. Så det är inte galt. Jag tror bara att jag inte kan byta om. Vad är det för att få level? Tack. Det är en ting jag inte likar, det är att videon blir för så kort. Alltså det enda jag ser i hver video egentligen, det är bara tränarkampen. Naturligtvis. Men jag har ju inte något annat att göra på. Det är lite dumt att liksom ta alla tränarna mot det här då. Kastar jag Kens för? Det snake bara baklängs. Kastar jag Arbok för? Det kobra baklängs. Det är väldigt uppfinnsamt, vet du. Hvorfor fikk du Risk Life? Ikke poisona han også da, egentlig, men det er bra det. Så missa du. Det er bra det. James. Jipp. Sånn. Nu ska avsluta den här episoden, så hoppas du gillar den episoden du skriver. Lik videon och abonnera på kanalen. Kommentera vad annat kan göra. Och så ses vi i nästa episode. Ha det. Ha det. Det är gammal choklad.